Hej, nu är vi här i vart? Vart är vi, mamma? Mamma, vart är vi? Vanese. Vanese i Italien. Ja, vi är i Vanese i Italien. Där sitter pappa där går nog runt som en galning. Som en galning. Här nere har vi mamma och där har vi pappa. Här har vi våran fina balkong. Kolla på din bil nu med. Så här ser det ut att jag nog ska sova. Här har vi min iPad. Och här ser det ut så här. Så här är min iPad. Jag kan starta den. Så är jag här.